Hej och välkommen tillbaka, det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom eller lösa alla uppgifterna i Holmströms bok Matte 2b. Avsnittet är faktorisering och ekvationer. Ni har lärt er faktorisering och ekvationer, så vi ska använda dem begrepp eller de skicklighet som ni har fått lära er. Okej, ska vi titta på den här uppgiften? Vi har A och B där. Det är många elever som har jättesvårt att förstå det här begreppet. Så jag skulle kunna börja först med den här. Jag skriver A och multiplicerar med B där. Är lika med 0. Och då säger jag om A är lika med 0. Det betyder att 0 multiplicerar med B spelar ingen roll vad är B. Det kan vara 1000, det spelar ingen roll. Det är 0. Eller, jag skriver eller. B är lika med 0. Alltså så att A multiplicerar med 0 är också 0. Så det finns två möjligheter. Antingen A är 0 eller B är 0. Vi ska använda det begreppet med den här uppgiften. Och då ska vi prova A. Till exempel. Då har vi. X minus 5. Multiplicerar med x minus 3 är lika med 0. Det betyder att antingen x minus 5 är lika med 0. Eller x minus 3 är lika med 0. Det vill säga om vi löser den här ekvationen. Adderar vi 5 där. Adderar vi 5 där. Och sen adderar vi 3 där. Adderar vi 3 där. Så den här x är lika med 5. Eller x är lika med 3. Vi brukar skriva 1 där eller 2 för att vara noga. Det betyder så här att om jag har varje x-värde på 5. Då den här hela ekvationen eller vänsterleden blir 0. Eller om jag ska ha värde på x är 3. Då är där vänsterleden är också 0. Med tanke på den som jag gick igenom här innan. Okej, ska vi titta på B. Då har vi, jag skriver bara här nu då. Så har vi x minus 2 är lika med 0. Och sen x plus 7 är lika med 0. Där har vi 2 där. Där har vi 2. Så min första x är lika med 2. Så när x är 2, då hela vänsterled är 0. Så där är 7 där, så där är 7 där. Så har vi x är lika med negativ 7. Jag glömde säga att den är 0. Den där är 0. Okej, så när x är lika med negativ 7, hela vänsterledet är också 0. Så har du 2 eller negativ 7 som värde så att den passar till ekvationen.